Ja, Jimpa, det är en tuff förlust där. Ja, verkligen. Jag tycker ändå vi gör en väl genomförd hockeymatch ändå faktiskt här på hemmaplan. Har skapat för mycket chanser och tyvärr gör de tre mål i deras powerplay. Vi visste om att det var farligt innan, men det var lite för farligt. Starkt att hämta in 2-0. Absolut, vi tar ju momentum där hela andra perioden tycker jag också. Sen blir det ett jävla skitmål där på slutet i andra som, och sen får de 4-2 direkt i tredje tyvärr. Så att, det känns tungt. Är det extra jobbet nu när det blir uppehåll med avsluta med en förlust eller gör ingenting? Alltså, det är såklart att det varit skönare att ta en 3 poängare, absolut. Men nu är det som det är, det är bara att gilla läget, ställa om huvudet, jobba hårt den här nästkommande veckan och sen på't igen. Så.